Hej och välkommen till ESM-videos. Här är RPD, agent Franklin. Jag är polis och jag ska hämta min assistent och bilen. Jag ska gå till jobbet. Jag har kvällspasset idag och jag ska hämta min assistent. Han gillar inte att klä sig som en polis, jag vet inte varför. Och vi är bad boys. Vi är kanske negrar, fast vi är ändå tuffa negrar. Lamar, you busy? You wanna hang out? You still alive, nigga? So, nigga, come on down and holler at your boy, man, before one of us dies of old age. Cool, homie. Jag ska gå och hämta min assistent, sen ska vi hämta vår bil. Sen är det bara rock'n'roll. Ska ta ut alla skurkar, för vi är bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do? Where we gonna follow you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do? Where we gonna follow you? Appa. Oh my god, polisen dog. Jag dog. Menar du allvar? Visst skulle jag ha skurkar. Sen dör jag också. Och vi skulle ha kvällspassen. Nu måste vi ha morgonpasset. Det är jättetråkigt. Snå din bil. Akta dig. RPD, polis, rör inte dig. RPD. Det här är min polisbil. Nu ska jag hämta min assistent. Så jag har skurkat. Vad är det där för musik? Vad fan är det där för musik? Nobody get hurt. Nobody move. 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 Tjena, Lama. Här är min assistent, Lama. RPD, rör inte dig. Vi är RPD. Du kör över RPD. Om någon rör mig igen, jag kommer jaga den och döda den. Han dödade nästan en polis. Eller, rättare sagt, en agent från RPD. Var är med människor nu för tiden? Dödar polisen som hjälper. Wow! Yeah, good one, homie.
Vad gör han? De var emot. De var inte helt hört. De var emot. Jag har hört att... Hallå? Ja? Vadå? Finns det många kriminella? På Västa? Okej. Ja, vi tar det. Vi ska bara vakta Los Santos först. Tack för hjälpen. Ja, hej då. Det var en polis som ringde och sa att det finns här skurkar som gör dumma saker. Och vi har hittat vart de gömmer sig nu. Det första jag måste göra det är splittar. Nobody move, nobody get hurt. Nobody move, nobody get hurt. Nobody move, nobody get hurt. Grå, grey. Jag vill ha grå för sista gången. Foxy. RPD-bilen. Så. RPD, rör inte er. Ni skurkar. Nu kommer jag att göra. Det är RPD, orkar vänta. Det verkar lugnt i staden idag. Mycket lugnt. Det är en av de bästa idag. Jag vet vart det inte är lugnt. Följ med mig, Lamar. RPD, move your ass. The heat. Snart är den här videon slut, alltså till efter ett på ner här. Så. Vad är ni för några? Ser du förlåt till polisen? Rör inte dig. Rör inte dig, spring inte. RPD. Jag är redan polis, jag kan inte döda mig. Bra lamma. Inga rör på sig.
Headshot. Nu sticker vi långt. Vi sticker. Tyst. Come on, Lama. Skynda dig. Ska jag köpa på det, eller? Vi är agenter, vi är RPD, ni kan inte fånga oss. Hallå! Vi är RPD! Var med polisen nu för tiden. Och vi ses på del 2, se hur det fortsätter.